talangtävlingar är ju från där jag är ju utbildad inom musik. Där är det ofta tabu med såna här enkla vägar på något sätt. Man ska liksom jobba hårt och vara lite deprimerad typ, och vara svår. Men jag kom på att jag är inte det. Jag är ganska enkel och rak. Så ja, men nu, jag känner mig redo, tror jag. Hej, välkommen! Tusen tack! Vad heter du? Kristin Amparo heter jag. Okej, var kommer du från? Jag kommer ursprungligen från Colombia. Jaha. Yes. Underbart. Hur gammal är du? Jag är 28 år. Vad betyder musik för dig? Man skulle kunna säga att det är ungefär hela mitt liv. Mm. Vad ska du sjunga? Jag ska sjunga en låt som heter Heaven med Emily Sandé. Ska vi få njuta av den? Varsågod. Will you recognize me in those flashing lights? Will you recognize me when I'm feeling all down? Will you recognize me when I'm lying on my back? Trying to keep my heart beat, but I can't get it right. Cause the day always lasts too long.